Programmet presenteras av Svenska bandyfinalen, Svenska Spel, Stay Live och Collector Bank. Avgörande stund i den jämna kvartsfinalserien mellan Sandviken och Västerås. Vem skulle ta initiativet? Det gjorde Västerås. Simon Jansson rullar in 1-0 i den 27:e minuten framspelad av Micke Olsson. Snabb replik ifrån Sandviken. Bara en och en halv minut senare så flippar Ted Haraldsson fram bollen till Linus Forslund som piskar in 1-1. Vilket också blev paussiffror i den här matchen. En bit in i den andra halvleken får Hannes Edlund det här läget att ge Sandviken ledningen till 2-1. Istället händer det här. Dennis Henriksen är det väl som går omkull där och Anders Brun är den som är olycklig i situationen. Det blir straff för Sandviken. Kristoffer Edlund skjuter. 2-1. Han får ingen jätteträff men bollen förbi Andreas Bergvall. Den 63:e minuten hände det där i. Och Sandviken kopplade ett ännu hårdare grepp om den här avgörande matchen. Mossberg till Edlund som där får en kalasträff däremot. Bergvall hinner inte på den bollen och den går i mål. Västerås jagade ett reduceringsmål och Grön jagade i kapp den här bollen. Oskar Grön, men Joel Otén gör en makalös bra räddning. En matchavgörande räddning skulle det visa sig. Här Västerås som får ett reduceringsmål. Det är Sjöström som hittar Emil Julén i straffområdet och han rullar in bollen efter isen. Den gången kan inte Joel Otén stoppa. I slutskedet, i jakten på ett kvitteringsmål, får Västerås de här möjligheterna. Ted Bergström, Simon Jansson försöker, men här bryter det stora segerjublet ut hos Sandvikens spelarna som alltså är klara. Sandviken klart för semifinal mot Edsbyn och den här matchserien mellan Sandviken och Västerås den blev alltså så jämn och intensiv och oviss som alla hade tippat, men Sandviken drog det längsta strået och tog sig till semifinal.